Så, men jag kan väl börja lite grann. Idag ska jag prata om konstnärliga metoder. Så jag heter Marika Hedemyr och jag är koreograf och konstnär. Och jag doktorerar också just nu på K3. Så jag har genom åren, jag har drivit dans teaterkompani, jag gör offentliga verk. Och sen 2015 ungefär så jobbar jag med augmented reality och det som jag kallar mixed reality. Och idag så ska jag prata just om de konstnärliga metoderna och teknikerna som man använder när man gör verk. Och just nu så här ser vi då Mikael Rundberg som är från K3 och våran setup här, för vi har också en green screen här i rummet som jag ska köra ifrån. Men vad man kan säga mixed reality, vad det är, det är det samlingsbegreppet som jag använder. Och det är när man arbetar med rummet som vi är i. Nu kommer det med någonting. Och har ytterligare ett lager med data, information eller immersiva media. Och för det så kan man använda en sån här teknik som kallas mixed reality, kallas augmented reality. Virtual reality gör inte den mixen, men det kallas extended reality, immersiva medier. Men grejen är så här att det blir inte, vad ska man säga, mixed reality eller de här sakerna bara för att man använder tekniken, utan det måste också komponeras att man gör någonting. Och det är det som jag ska prata om idag. Så vi ska prata om konstnärliga tekniker och metoder ska jag berätta om idag. Men först så ska jag bara säga att det här är liksom ingenting nytt att man jobbar med detta, utan det har gjorts väldigt många år tidigare. Till exempel här kan jag att kombinera då scenkonstnärliga och teatrala metoder med ny teknik. Det har gjorts liksom i alla tider. Och det är då hur man kan jobba med det här för att expandera upplevelsen av verkligheten, av rummet, av tiden, av kroppen. Här till exempel ser vi då Louise Fuller. Hon jobbade med elektricitet på 1890-talet och stora långa dräkter. Hon hade pinnar i händerna som förlängde. Och då hon rörde sig så hon patenterade helt nya sätt att belysa scenen så det såg ut som hon flög och flöt och verkligen expanderade vad kropp skulle kunna vara på en scen. I mitten ser vi Steve Paxtons verk där han, Physical Things, den är från 66, där han byggde en uppblåsbar skulptur. Och där kan man också prata om immersiva miljöer, där deltagarna gick in, han samarbetade då med ingenjörer i en stor samlingsutställning. Och den liksom, hände saker med ljud och ljus och vinden när han var i den. Och sen sista här är lite mer nutida audio video walk. Så här är en bild från Janet Cardiff. Hon har ett verk på Wanås konsthall som är också här i södra Sverige. Och hon pratar också om då hur man med ganska enkla medel kan vara på två platser samtidigt. Alltså med någonting i lurarna så kan du vara där du är. Men du kan också hamna kvickt i en annan tid eller på en annan plats med hjälp av fantasin. Och det är det här att mixtreal, att det, vad det gör, att vad ska man säga, man blandar då de här digitala och medierna i den verkliga världen, men också i fantasin och föreställningsförmågan hos den som gör verket, det vill säga publiken. Och det är den där föreställningsförmågan och fantasin, det imaginära, det är där mycket av de konstnärliga teknikerna kommer in. Och nu tänkte jag vi kan se en kort film som kan berätta om vad jag gör när jag forskar. För i vanliga fall så frilansar jag, men nu så forskar jag. Så jag har gjort tre större mixed reality walks, som jag kallar dem. De är också fokus för min forskning. Så nu det här sista året skriver jag en avhandling. Så varsågoda, en 3 minuter film om detta. My PhD project is about mixed reality in public space. It can be described as practice-based research. It involves a creative process to work with a team, and through the doing, new questions and knowledge emerge. So far, the works created are both commissioned public works and case studies for this research. The purpose is to explore how augmented reality technology in a smartphone could be used for site-specific performances, experiences that open our senses and activate the critical thinking about public places and being in the world. The aim of the actual works is to create an inroad to empathy by staging less heard stories connected to places. The aim of the PhD project is to articulate such a design practice from a choreographic perspective. In the heavens are the stars, the sun and the moon.
It was probably believed that what happened in the outer space was connected to the gods. The moon showed the passing of days and months. The position of different stars indicated when it was time for sowing the fields. You could follow the gradual shift from the shortest to the longest day of the year. The research is multidisciplinary and brings together the fields of chorography and interaction design. In chorography, things and people are seen as relational, moving together in time and space, as embodied and situated beings. In interaction design, the focus is generally on the technology and how it interacts with people in the process of being used. Here, in this overlapping field, I'm working with a choreographic approach to mixed reality in public space. The power of the Mölndal Rapids. Large industries, the town market, washerwomen by the river. Discover the site through voices and stories from different times. Feel the history and feel your place in it. Look around through your mobile phone. Open up windows into history. A choreographic approach is to work with embodiment, staging, imagination, senses, and questions of whose bodies, voices, and perspectives are heard at the location and in the mixed reality experience. Who will you become? Where are you going? Here at the crossroad, we are separated and together at the same time. How do you relate to the one next to you? Your choice of direction is turning the world. Men så vad jobbar jag då rent konkret när jag liksom gör ett verk? Och man kan säga att när jag gestaltar, komponerar, regisserar, koreograferar, iscensätter, utvecklar, gör. För det första så jobbar jag inte själv. Jag jobbar då med ett team och jag jobbar med en uppdragsgivare. Och jag har jobbat mycket med RISE, Jakob Mikkelsen som var här igår till exempel. Och det finns det är tonsättare, filmklippare, grafisk designers, arkivarier från museer. Så det är ofta ganska många involverade i ett verk. Men idag har jag valt ut 5 saker. Och nu Daniel får du gärna göra mig lite större så jag kan vara med. Nummer 1 är innehåll. Nu ska vi se där. Yes. För första grejen är vad är det som ska berättas och varför ska det berättas? Och här är det intressant för här kan man ha olika vad. Är man konstnär kanske man vill berätta någonting. Man har liksom den tekniska delen av teamet kanske vill pröva någon särskild teknik. Har man en uppdragsgivare från ett museum som är i det här sammanhanget, kulturarv, kanske det är något särskilt man vill göra. Men det är jätteintressant hur man då kan samsas kring vad det är man vill berätta. Och man kanske har olika aspekter på det men som man samlas kring. Men att man börjar med innehållet. Vad och varför ska upplevas, berättas, gestaltas? Vad är det för någonting som ska hända kring det? Och här är en bild från Mölndal. Och det här är i Kvarnbyn. Den här bilden fick mig verkligen att gå igång när jag var där. För någonstans, det skulle berätta om industrihistorien och så. Men i den här bilden som finns i deras arkiv så känns det bara att det revs och vattnet strömmade. Och det var kretslopp och folk jobbade hårt i fabriken och så vidare. Och man bygger nya hus. Det här revs för att ge plats för en ny fabrik. Nu är den också riven. Nu är det så här gentrifierade nya bostäder. Så jag gick igång på det här flödet. Hur kan vi få det här att kännas i kroppen. Och det är ju någonting då som blev ett vad samtidigt som det samsas då med andra intressenters vad. Men att man börjar där och så ser man hur kan tekniken skapa detta. Nästa. Relationen mellan materialen. Och här beror det på vem man är som konstnär man har för bakgrund. Jag är då koreograf och det jag gör idag ser absolut inte ut som dans någonstans. Men vad jag jobbar med väldigt aktivt, det är just hur, vad ska man säga här? Att man har användaren i centrum och allting rör sig runt omkring där. Hur det känns. Och som koreograf då så jobbar jag både med materiella och immateriella material.
Och här till exempel, så det är, som det är vinden, det är ljudet, hur man rör sig, hur man håller, vad får man för sensoriska upplevelser. Det kombinerar man, och liksom, det är relationen mellan de här materialen, hur man jobbar med det. Men det finns också väldigt mycket materiella material. Här uppe ser ni till exempel en bild från min ateljé för verket jag gjorde på Korsvägen i Göteborg. Där är det 60 sidor manus som jag har skrivit som spelas in med röstskådespelare. Här nere ser vi gjorde en film med 50 statister, ett helt fotbollslag bland annat. Uppe i hörnet här ser ni, liksom, det är sladdar, mobiltelefoner och så vidare. Men när man sedan jobbar, när liksom använder upplever verket, då kan det vara väldigt enkelt, en smartphone och ett par hörlurar. Men det är väldigt mycket som är del av materialet som man kombinerar. Tredje grejen som är det specifika, att jobba med dokumentärt material. Och i det här sammanhanget, för det här nätverket, när vi har alla de här kulturarvsplatserna, det här är väldigt, väldigt spännande. Och på bilden här bakom mig så ser ni Digitalt museum, som är en helt fantastisk sajt, för finns det redan digitaliserat material, då kan man gå igång och göra de här iscensättningarna på ett väldigt roligt sätt. Och här, men första som är så här, vilket grepp är det som man vill ha när man jobbar? Till exempel fakta, fiktion, är det based on a true story? Måste vi berätta någonting som är? Finns det möjlighet för poesi? Finns det möjlighet för fakta? Och hur gör man de där kombinationerna och förhandlingarna? Sen är det också vems blick, vems berättelse och vems historia? Ska vi presentera en berättelse som är stadig, så här är det, eller är det många olika röster, många olika perspektiv som ska gestaltas så att användaren eller publiken själv får göra sin egen uppfattning och på något sätt destabilisera kanske en given historia. Sen kommer vi till detta, att öppna fantasin. Det här tycker jag är jätteviktigt, och det är väl här jag tycker att den diskussionen måste man ha, särskilt i relation till teknik. Därför att en konstnärlig ingång, det handlar om att jobba med metaforer, associationer. Jag kan ta mig ner mig lite, jag kan bli lite mindre, Daniel, så jag ska ducka här. Tack. Och hur jag kan liksom sätta igång de här olika sakerna, trigga igång fantasin och associationer man kan göra. För att göra detta så använder man också framing och det teatrala kontraktet. Vad presenterar man? Och det sker först liksom innan man presenterar verket. Kallar vi det här, jag har kallat det här Mixed Reality Walks. Man kan kalla det hörlursteater. Någon som kommer från en teaterbakgrund sa. Det finns många olika sätt som man kan beskriva detta. Men det handlar också om inuti upplevelsen när man är där. Vad får man göra och vad får man inte göra som en upplevelse? Och till exempel på den här bilden som vi ser här, den här killen som ni ser, han blickar just nu mot den offentliga toaletten på Korsvägen. Så han är på väg in där för en scen där i verket så får man citat från både om den framtida strålande hotellindustrin i Göteborg, men också om hur det var att resa över Atlanten. För verket handlar om att leta efter den nya världen, och frågan är den här eller är den någon annanstans? Så när svenskar flyttade över till Amerika. Och det räcker att stå där inne på denna lilla toalett som stinker av urin och få en liten miniberättelse om hur det var. Då har man liksom dratt igång tillräckligt med fantasi. Man behöver inte säga så mycket mer. Och den sista grejen som jag vill prata om idag är publikens roll och position. Wow, yes, här har vi det. Det vill säga, vad man kan säga liksom spectatorship och participation. Och vi pratade lite om det igår med liksom playfulness. Och här är viktigt att komma ihåg, vi gillar alla olika. Och bara för att det är ny teknik, för att man kan trycka på några knappar, man kan göra val, så är det kanske inte, liksom, det är, en del gillar liksom mycket interaktivt, skapa själva. Andra gillar liksom lite mer kanske filosofiskt, betrakta det som händer och så vidare. Och när man gör någonting så finns det massa olika scenkonstnärliga och konstnärliga trick för att jobba med detta. Men också för att låta det finnas någonting för alla användare. Och där, om ni som lyssnar idag är konstnärer och gör installationer, så tycker jag att transmedia storytelling, där finns det en del liksom böcker och en del som har skrivit om hantverket som jag tycker är intressanta just när man kommer till den här typen av mixed reality och liknande grejer. Så, nu vill jag avsluta idag med att, ni kan få bli lite större så kanske jag når, Daniel.
Det ser jag som teskedsgumman här, det är jätteroligt. Och lite mindre. För vad, om ni som sitter här idag är beställare eller ni kanske är konstnärer som får ett uppdrag, då är det några viktiga frågor här som jag tycker att ni ska ta med er. För det första, hur ser teamets sammansättning ut? Här är det frågan om kunskaper och sensibiliteter. Ska ni berätta en ganska sensitiv historia, då kanske man behöver det. Hur har ni det med färg, form, ålder, ursprung och så vidare? Så att det verkligen finns de här kompetenserna och kunskaperna i teamets sammansättning. Så det är alltid någon som säger, vänta lite nu, det här får vi nog tänka ett varv till kring. Sen, vems blick, berättelse och röst ska gestaltas? Att man har med det, tänker på det, gör tydliga val kring det. Och sen vad och vilka gestaltas med beständiga material? Och då menar jag, vilka berättelser och personer får en bronsplakett, får en skulptur som sitter någonstans? Och vilka med tillfälliga material? Och då tycker jag faktiskt att en sån här digital AR mixed reality kan räknas som en tillfällig. Ofta så är det de rika maktfulla männen som får sina bronsplaketter och de andra mindre maktfulla får de tillfälliga. Så då får man klura lite på det. Vill man göra det? Vill man kombinera? Och hur kan man tänka kring det? Sen är det också, som jag började med, fokus på innehåll. Alltid fokus på innehåll. Vad ska förmedlas, skildras, berättas, upplevas? Börja med det. Sen tittar ni på vilken teknik som kan uppfylla detta eller göra någon rolig grej med det. Och sen tillgång till dokumentärt material. Finns det? Finns det digitalt? Och är det konstnärlig frihet här? Får konstnären göra vad de vill? Eller får den inte? Det kan man klura på. Och förhandla. Det är ju förhandlingarna kring detta och samtalen som är intressanta. Budget. Det här är en sak som vi faktiskt sällan pratar om men som jag tycker är viktig. Man har ofta ett team. Du har några konstnärer. Du har några från museivärlden, kanske arkivarier. Och du har teknikfolk, om vi ska säga det så väldigt enkelt. Men då ska vi titta på förra års statistik. En konstnär tjänar ungefär 10 12, 11 000 i månaden för man har inte inkomst varje månad. Däremot om man jobbat på museer och arkivarier så ligger det, om man tittar på statistiken, löner kring 30 000. Jobbar du i privata sektorn och har en civilingenjörsexamen och är programmerare så har du lätt en lön på 40 och jobbar du i Stockholm och andra ställen och har varit med några år kan du ha en lön på 60 och ännu mer. De här ska alltså samsas i samma team. Så har du 500 000, ger du 50 000 till konstnären och 300-400 000 till techfirman för det är vad de behöver och vad får din arkivarie liksom? För den jobbar liksom på sin deltidstjänst inom ramen. Det här måste man ha en etisk hållning och en förhållningssätt och faktiskt prata om det, hur man vill göra. Och min hållning är att man ska ha likvärdig ersättning för arbetet för man ska ändå jobba i samma produktion och vara del av samma team. Men det är någonting som jag tycker kanske kan lyftas lite mer i branschen. Två sista. Hur vägs prioriteringar? Vem har slutordet? Är det konstnären? Har man beställt ett konstnärligt projekt så är det konstnärens integritet eller är det museichefen? Det får man också ha med. Och om det är ett forskningsprojekt, för här är vi också som vi pratade igår mycket, ska det bli en redovisning på en helg, då ställer det vissa krav på teknikens robusthet, hur det funkar. Eller ska det bli en permanent grej som ska finnas i 3-5 år? Det ställer helt andra krav och resurser för att producera filmfiler, ljudfiler och teknisk stabilitet. Så där får man också titta på. Och många gånger är det bra att ha sitt projekt i två steg. Kanske först en pilot och sen en produktionsdel. Och även om man har det så är det bra att tänka på det som en första utforskande och sen en färdig där man ska liksom producera själva verket. Och idag finns det jättemycket bra folk som har gjort massa saker. Och då vill jag så här, för alla er som nu har varit med ganska länge, liksom, vi börjar närma oss nästan 10 år nu som vi har jobbat med det här. Då titta om ni ser någonting ni gillar, försök få fram credlistan, för det är också en sån grej. Lyft credlistan, ofta står det bara Mölndals museum, stadsmuseum eller någonting annat. Men vem har gjort ljud? Vem har gjort bild? Vem har gjort manus och så vidare? Försök få fram det. För vi som är i nätverket, vi är inte jättemånga. För då kan man också hitta väldigt intressanta personer. Och med det så vill jag tacka. Jag finns här i min vanliga info att Marika Hedemyr. Jag doktorerar och skriver min avhandling. Det är svårt för mig. Jag ska sitta still och skriva ett år. Jag älskar ju att vara i produktion och göra saker. Men jag är klar hösten 2022. Så från 2023 så tänker jag då ska jag fortsätta och frilansa och kombinera min konstnärliga verksamhet med samtalet som vi också har här idag.
Och med det är jag klar. Så jag tänker om det finns en liten halv minut. Kanske det är någon fråga som kan. Jag har inte haft koll på chatten, men kanske någon annan som har. Jag ser Johan Jeppsson skriver jättebra reflektion kring ersättning. Ja, vi pratar sällan om det. Sen ska vi också komma ihåg att ofta är det de här teknikföretagen, det är ju ofta män som jobbar där på många ställen i museum och delvis konst är det många kvinnor. Så det blir ju inte helt snyggt alltså, om man tittar på siffrorna. Så det får man tänka till kring, hur vill man göra? Och alla som är konstnärer också får liksom pusha på. Problemet är att techföretagen de säger nej men vi kan inte göra det här för det här museet, vi har Google som vår kund. Då står man där och så har man inte tekniken. Så att man är, jag kan gå tillbaka här kanske. Marika, superspännande presentation och så superbra med alla konkreta tips du gav också till, till alla som vill jobba med den här typen av media.